I tisdags den 15 januari så hade jag P3 på i bakgrunden. Det är ju alltid dumt, men det här var någonting lite extra dumt som fångade min uppmärksamhet. Låt oss lyssna lite på vad som sades. Nu ska vi fortsätta att prata om sociala medier, men om en annan och lite mörkare sida av nätet, nämligen näthatet som har exploderat. Jag har med mig Lisa Björvald, journalist som bland annat jobbat på Expo så sent som igår blev prisad av Aftonbladet. Hallå? Ja, hallå, hej. Hej. Du har skrivit boken Skrivbordskrigarna som kommer ut i veckan som handlar om hat och rasism på nätet. Ja. Okej, Lisa Björvald, Expo, prisad av Aftonbladet, skriver om hat och rasism. Jag har inte höga förhoppningar, men visst, kör på Lisa. Vilka är skrivbordskrigarna? Ja, alltså det är en ganska svår fråga att svara på faktiskt, eftersom internets anonymitet som gör att det här näthatet har växt så mycket gör ju också att det är väldigt svårt att få reda på vilka de är, för att de döljer sig bakom den här möjligheten. Alltid den här savlans anonymiteten. Vi borde göra som Kina och förbjuda anonymitet på nätet. Men man kan generalisera och säga att det handlar om män. Jag visste det. Det är alltid de där männen. Hur har de blivit här? Ja, de kanske slutade vara ängsliga över vad alla andra lattesörplande kulturnissar på Södermalm tyckte om deras åsikter. Man kan väl säga så här, att till skillnad från när man träffades liksom ute på gator och torg så här, på 80-90-talet, som de här skinheadsen som Oprah intervjuade. Mm. Vilka var det Oprah intervjuade? Skinheadsen. En gång till. De här skinheadsen. Ja, så de. Ja, men fortsätt nu Lisa. Så... I Kungsan i Stockholm. Ja, men exakt. Mm. Och då är det där man brukar se dem. Eller på helikopterplattan också, kommer jag ihåg. Nej, det är klart du kommer ihåg. För du såg där med rödgråtna ögon. Jag får inte vara med. Och får inte jag vara med, då ska ingen få vara med. Men vilka är ju riskzonen då för att bli de här som dras med? Seriöst. Det här är alltså statlig radio. Det är vad skattebetalarna betalar för. Riskzonen. Det pratar man om när det gäller droger, alkoholism och grov kriminalitet. Riskzonen för att tycka fel politiskt. Det är alltså vad man talar om här. Alltså, tyvärr så skulle jag säga att jag kommer fram till att det är väl ingen riktigt som är immun. Ja, nu kör vi sjukdomstermer också. Stalin hade varit stolt över dig, Lisa Bjurvald. Men hur vet man, om man är ute och surfar, att man är inne på en sån sajt? Hur vet man vad det är för sorts sajt? Ja, det vet man ju inte alltid. Det är det som är problemet. Och det är även om man googlar på ett ord som till exempel förintelsen, så kommer upp både då träffar på den första sidan till exempel Forum för levande historia. Och det är en helt seriös sajt. Just det. Kom ihåg nu att statlig historieskrivning är seriöst. Om någon tycker annorlunda mot staten så bör det per automatik vara oseriöst. Detta gäller såklart i alla länder, världen över, i alla tider. Och det som du sa, om man ska kolla på liksom våldtäktsstatistik till exempel och sånt där, då kan det också vara helt seriösa siffror. Det är bara det att de pusslar ihop det så att helheten blir rasistisk. Och då kan man ju inte heller säga att det här är en lögn eller det här är faktafel. Mm. Så skickliga är de ju också, att det inte bara är rena lögner. Det Lisa säger är alltså att i den här seriösa statliga forskningen och historieskrivningen, då finns det alltså ett och så finns det ett. Det de här hemska rasisterna gör, det är att de tar ett och ett och visar att det här blir två. Det är hemskt. Det är inte fel och det är ingen lögn, men det är rasistiskt. Mm. Men du nämnde ju Facebook också förut, att de letar sig in via Facebookgrupper och så. Har inte Facebook och Google och så här ett ansvar för att sätta stopp för rasister? Den statliga radion frågar, hur kan vi censurera mera? Bör inte privata företag censurera mera? Hur får vi tyst på folk som tycker fel? Men inte kan Lisa Bjurvald, som skriver för den demokratiska tidningen Expo, hålla med om att man bör censurera mera. Eller Lisa? Jo, visst har de det. Och jag tycker en stor del av min bok så ägnar jag faktiskt åt att uppmana IT-företagen att ta det här ansvaret. Men så kan man säga så här, om det är inga som pushar på, om det är inga som utsätter de här företagen för påtryckningar. Översättning. En stor del av min bok ägnar jag åt att uppmana IT-företagen att censurera åsikter jag inte tycker om. Och vi måste ha mer påtryckningar. Gärna får staten gå in och förbjuda åsikter. Eller åtminstone förbjuda företag som låter dessa åsikter dryftas. Mm. Så att har man Facebook, vilket de allra flesta har idag, eller är man på Twitter, eller kollar man på videos på YouTube, så gäller det att anmäla. Alltså hitta den där anmälknappen. Var lite aktiv själv. Ja, det är ringde. De vill gärna tillbaka sitt angivarsystem, Lisa.
hitta den där anmärknappen och skriv bara till exempel: här är det, verkar vara en högerextrem sajt som sprider myter om muslimer. Kan ni ta tag i det här? Annars vill inte jag vara med på Facebook längre. Ja, men det var ett bra konkret tips på hur man kan gå tillväga själv som liksom vanlig nätsurfare. Ja, precis. Det är tråkigt om alla bara sitter och jagar upp sig över det, men att man inte gör något själv. Men det är det jag försöker säga också med boken, att man behöver liksom inte starta stora antirasistiska hemsidor själv eller liksom driva någon slags stor kampanj där man hänger ut rasister eller något sånt. Utan man kan bara ta det ansvaret i vardagen. Stöter man på det så anmäl det. Det är såklart bra om man driver stora kampanjer där man hänger sig att hänga ut folk som tycker fel. Men om man inte orkar det så kan man i alla fall använda sig av lite klassiskt DDR-angiveri. Ser du det? Anmäl det. Till partiet. Di partai, di partai, di partai. Ska vi vara rädda för det som händer på nätet? Ja, men det ska vi faktiskt. Alltså inte rädda, så här fysiskt rädda, vi sitter och skakar. Men vi ska absolut vara oroade, för att det är en väldigt farlig samhällsutveckling att man vänjer sig vid det här. Att plötsligt sånt där som journalister som jag som jobbar med de här ämnena på 80-talet, de kanske hittade det här i någon tidskrift som gavs ut av skinheads. Och det var den räckvidden ungefär de här grupperna hade. Och sen så idag så är det så att alla människor stöter på det här. Det är klart att det är en enorm skillnad, och det är klart att det är ett problem om liksom extremhögers åsikter blir en del av vardagen. För att då kommer de inte vara särskilt extrema om bara något år längre. Och det är jätteallvarligt. Ja, usch. Ja, vi får nog tillfälle att återkomma till dig, ja, och till det här. Kanske man ska säga. Ja, tack för att du var med, Lisa. Tack så mycket. Hej. Tack, hej. Ja, tyvärr ska man verkligen säga. Och det var fint att du gjorde in ett litet usch där också. Det tycker jag är härligt i den statliga radion. Men jag håller med er. Den så kallade högerextremismen, eller som jag hellre kallar det, nationalismen, håller på att bli tolererad, håller på att bli helt accepterad i samhället. Och vet ni, det är bara positivt. För därifrån kan vi bara gå framåt.